Jaha, jag står här med Alfario. Si på dina konstruktioner, ska du börja berätta nu vad i all världen det här är frågan om? Ja, men vi kan ju börja på här viset. De hade en kurs för till solpanelen som Paul Håkans hade här på skolan. Och jag var intresserad och jag hade läst före om solpanelen i Sverige. Sverige är ju så hemskt, de har ju till och med en förening där. Och så börjar vi då, och han var ju inte så riktigt praktisk, men en prima kar var ju nog, och så folk förstod. Och sen då när vi börjar la de där lådorna, det kostar ungefär 80-90 euro. Men då måste du skära glasen själv. Om du får till en skola så får du glasen gratis. Annars för dem det stod måste du betala för det. Men det måste vara 5 eller 6 millis. Mm. Men vad är det själva den där, är det bara som ramen och det? Mm. Eller är det hela lådan då som kostar 90 euro? Ja, det är bara glas. Det kostar nog mer. Det är ju bara tryck impregnera och en sån där skiva bakom som håller vatten. Och så plåten runt. Och så ska det vara då, det ska vara, man lägger bergjul då 5 cent. Och så, men man spikar det som en ram nu under så bergjulen far så här. Och så, sen när man har lagat då, så tapetserar man med sån där papper som har aluminium. Så det som ligger, aluminium ligger då bakom den där elementen som vi lagar. Och det var ju ganska besvärligt när vi började med det där, för ingen förstod. Han kom ju här, han är Sjöberg Bengt som var rörmåkar. Och den där plåten som jag har där som jag kan visa, den så är 0,8 millimeter. Är det som aluminiumplåt och där inne? Nej, det är kopparplåt. Den är som en krokodär nu, som en millan rör. Eller rören är ju bocka, förstår du, som man lägger röret in i den där bockningen. Jag skulle visa där, han hade apparater, jag lagade en själv, ja. Men vi var på skolan då. Och så det där första, men det andra som jag lagade så har jag bockat själv. Så jag kan ju visa sen. Jo. Och så lägger man då aluminiumpapper på och spänner ut den. Så du ser mellan där nu, ser du att aluminium där bakom nu? Jo, jag grinar lite. Ja, och här som då kastar solen tillbaka. Och så ska det ska vara 42 grader när vi bor här i Kvarken. Då är det idag, eller nej, vad igår när det var den 21? Idag är 21. Ja, men då är det exakt rakt mot. Och när solen börjar lysa på mina, fast det lyser länge, men det är inte förrän 20:40. 20:40 började. men då vi ska ta om det där. Men Paul och jag var till Övermark. Där var en som hade varit ännu fiffigare. Han har gjort på det viset. Han hade inga trävar före. Så han hade lagat på marken riktigt nära huset. Så hade han 3 sådana där då. Som är där. Ja. Och så hade han en ovanpå. Men då hade han ju lagat så. Så att det var att automatisera. Så på morgon så började ju där. Dit då. Och så får det så började där. Och så var det där. Och så var det där. Och så var det där. Och så får det tillbaka. Så han fick ju 150% mer än jag. Men du måste. Och tänk vad lätt det är till tvätt dem. Mm. Tänk vad lätt det är till tvätt dem när du har dem på marken. Jo. Nu ska de tvättas nu. Och då jag tar slangen. Jag spolar det. För det är så brant så att. Inte tvättar man, men far upp. Så är det. Du är aldrig upp och tvättar med riktigt. Jag gjorde nog först, utan jag har slangen och så står jag på steganter och sprutar över alltihop så kommer det bort. Ja. Men nu ser du, med samma nu går man dit och ser så sjunker det. Det blir aldrig några beläggningar på andra. Jag menar med imma och is. Och... Jag brukar ju vara på våren när det kommer det där pollen. Så kan fastna. Så då ska ju tvättas. Men inte annars. Jag sprutar nog bara. Men när du är uppe och sprutar, då måste det vara utan solskin väl? Nå helst, jo, inte sprutar man ju då förstås, utan det torkar ju, utan det ska nog vara modigt. Mm. Ja, så målar vi.
Och det är inte någon annan skötsel på det? Nej. Men du ser nu, man får ju, med detta, inte får ju målen på något som är nu inte. Då går det så här. Men är inte målet mest där? Jo, men det går inte. Så då när den är galvaniserad, förstår du, så lever den galvaniserad efter 3 år. Så ska du måla den. Men vad är nödvändigt att måla han i ramen då? Nu ska vi se svart ut alltihop för fan. Det är ju det att det ska se snyggt ut. Och så har fåglar varit där uppe och hackat sådana där plastid. Just. Kråkorna sitter där. Så men jag får från... inte stormosse, men det har flys med Esbydösa. Jag har en rödmånka där som mörk, så han har skaffat med honom som sådana som håller. Jaha. Så jag ska nog byta, men jag är nog, men jag ska skaffa 50 i våren, så ska jag nog la. Men då om det är kallt på vintern förlorar du ganska mycket värme där upp som det som det hackar. Inte får du någon värme mitt i vintern inte. Inte? Men det är inte de man behöver. Jo, men jag får ju så otroligt mycket nög. Men jag kan säga på det viset, jag har en tidning där som jag läste för några dagar som handlar om just om ekonomi. Där var många hus som hade 144 kvadrat. Och de betalade nästan alla över 2000 euro elektriskt. Vad tror du jag betalar här? Och har 260 kvadrat. 1100, inte det. Det är under hela tiden. Och desto mer ström du tar, så får du ju billigare också. Så på vintern då, förstår du när jag tar med, jag har ju 2 värmepumpar också. Jaha. En i källaren och en där upp. Just och så är det så bra isolerat där ovanpå. Mm. Snön vill inte fara åt taket heller. Och när man har byggt det sig själv, så nu är man ju noga då. Jo. Ja. Så att du har en värmepump från det här vattnet som kommer varmt in? Nej, värmepumpen är där nere, den som kommer in och den som kommer i garaget på den där sidan. Vi kan gå på det. Ja, vi var och skåd nu hur allt fungerar. Ja. Får visa den nere på grejen. Ja. Nu så ska vi se hemma. Ja. Jag köpte en hel rulla och den kostar mycket om man får tidigt i Böle. Och så det här räcker ju säkert en, två, tre till. Var i Böle köper du? De har, jag tror far efter Bölevägen så går det in åt skogs. En sån där som är, finns allting och har inte att skaffa det där. Ja, just det. Mm. Och den här var då 0,8 millimeter, så du vet. Och då ska den ju... Då ska ju den ska klippas den här mitt i tusen där. Och så ska den... Kom en skåd här så du. Då ska den här plåten lagas här och så lägger man dit. Och så lägger jag en plank och så slår jag med sledjon. Så jag kan det bocka själv. Ska det vara ett enda slag? Nej, jag hackar ju flera gånger så det förstår du då. Och det här har jag ju lagat själv. Ja. Ja. Men det där första som Håkan sa, han var ju lärare där, så vi fick ju... Vi måste visa det här lite och hur pass kraftigt det ska vara det här nu då. Ja, det är kraftigt nog. Förstår du? Den här är en kraftig... Jag har en planko då som är så här och så börjar jag slå sakta mak för det. Och så flyttar jag tills ett riktigt bocka då. Man behöver inte plåten spännas fast eller någonting? Nej, han gör det bara du får börja det. Mm. Ja. Ja, så. Du skulle behöva egentligen ha demonstrerat för alla skulle förstå vad det är det går till. Ja, nu är det förstås, men att kom hit så ska jag visa om en är intresserad. Mm-hmm. Så kan vi plicka en plåt med tag. Är det någon skillnad på den här längden då på det här? Nej, den ska ju vara den längden som ska vara då. Ja. Det ska skåna nu. Men jag tänkte på för funktionens skull, är det någon skilt för att det ska fungera skilt bra, som det ska vara en viss längd på er? Nej, du kan ju la hur lång som helst. Jaha. Ja, om du tar för lång, bör det inte koka i slutändan då? Nej, jag ska gå, vänta nu, stå här och så ska jag hem den här. Så den här, om du skådar på den där... Så det, plåten går ända hit. Mm. Så här. Och då är den bockad då här. Och så kommer det där följande här då. Så det där mitten som du ser att det lyser i minnen, så är här. Så den där ena plåten är på det här viset då. Lite längre än det här. Just.
Och sen när den är lagad där så ska ju allting målas svart. Det ska vara, och får inte vara någon blank färg, utan det ska vara en matt färg. Mm. Och då ska man använda det där, finns ju en färg som du, fast du får den på fingret får du bort den. Jag kommer inte ihåg någon namn på det, men på färgaffären är nog det där. Jag ska nog men ska, då ska koppar ska väl göra rent för du målar det? Ja, klart. Ja, allt ska ju vara rent färg. Och så ska ju tvättas då med solmaster. Jaha. Ja, inte ska man, inte någon annat inte. Du kan tvätta en ruta med solmaster och så kan du måla den. Men det skärdar ju allt skrot, men solmaster ska det vara. Men inte galvaniserad, så det går, hjälper inte med solmaster. Jo, nog hemma, men den ska vara gammal. Ja, just det. Ja, så det är galvaniska strömmar som håller i sen 3-4 år. Ska du kunna inte förmåla den inte. Mm. Och då var den där processen slut. Mm. Men inte jag gjort det ännu inte. Nej. Du hade målat det där från början då. Du sitter ju första som jag lagade 1-2. Så hade jag ju inte stå då förstås. Så det är ju bättre. Men det där sista där då, så jag sitter inte fast alls. För jag lagar upp dem bara som är samma. Ja. Nå, hör du vattnet, går vattnet så här ja, och så, ja. Och som i spiral eller? Ja, det, och man skulle ju inte tro att det. De far dit upp. Man kan ju inte tänka att vattnet ska ta bli varmt att man ska cirkulera neråt. Ja. Utan cirkulera till den grova rören och så kommer det ner. Och så finns det två luftskruvar där ovanpå. Och man skorrar, du ser. Ja. Och där ska man se till att det ska. Och jag, det har inte lekt en gång. Inte. Först när jag hade var det nog innan det kom. Det läcker någonstans. Råga Söderholm var ju här och lagade det där rören då, men jag har ju lagat allt annat. Ja. Har du, det ska väl lödas ihop, eller ja, vad det, löder du med? Nå, där har vi ju. Jag måste gå här nu. Det är tändlod förstås. Ja, här är det här och det här då. Och när då var det så förstår du, han är Sjöbergs Bengt, så kommer de med gas in då och ska försöka. Men det där plåten scrollar ju ihop. Mm. Så får jag dit till glassliperi som jag känner, den där gubben där. Han löder åt kyrkor och allting som det experter. Ja. Och då visar han ju mig. Och då vet jag, det var så enkelt sen så Paul Håkans hoppade upp och skrattade så magan flög till mig. Och du vet. Du ska ju lägga det här då, eller först ska du ju putsa, både det här röret och det där. Och så ska man då dra dit det där, så där. Och så lade du ut röret och så hade jag bara en värmblåsare, en sån som har dubbelt. Och så håller jag på så här, så där håller jag på ganska länge, så säger Paul, är räcker nog nu? Och med Samuel lade det så här, på en gång! Det trodde jag ju inte heller. Nej. Det var ju en lyktor, men det var ju han på glassliperi som förstod hur det går till. Ja. Det här, Anna, när du ska ha upp det här, du har något speciellt verktyg att få upp dimensionen här. Ja, det finns nog till lad det här, inte ganska enkelt. Du värmer det, då med gasen och så finns det. Man ska nog ha en gassvets när man ska börja på metallin. Nej, du värmer bara gasen den här, inte ska du ha någon gassvets alls. Det är med gasol. Ja, men vanlig gasolvärmare, ja, så tills det blir. Och så. Alltså då finns, har man ju då en sån där som man, eller om man lagar början då så trycker man ju dit den där och då blir det här som passar. Just. Men man ska ju mäta så att det inte blir för mycket, mm. Så att det blir någorlunda lika här det. Så det är allt hemarbete, det är inget beställningsarbete nu? Nej, men jag ska berätta så du, Paolo och jag var till Kronoby, där på folkhögskolan. Så pensionärerna började ju la där, det här var färdigt förstår du. Mm. Och så sålde de då, och där var en som hade 20 stycken på taket, mellan Kokkola och Larsmo. 20 stycken, sånt där. Han har väl bastu hela tiden i huset? Ja. Här är det här kroken då, ska du ha några verktyg då du krokar? Ja, det är ju en vanlig sån där, tror du bockar rören.
Jag kan nog äta inte det, om ni vill se. Mm. Men det är något man måste skaffa i alla fall. Jo, man måste skaffa det. Jo, så ska det inpassa till den här grovleken. Mm. Men det finns, de flesta har nog att man kan la in flera olika grovlekar. Mm. Om du köper en sån det sats. Samma som man börjar bromsrör till bilen. Ja, precis. Likadant. Mm. Likadant säger det. Ja, ja, så det går inte att sätta igång utan någonting i händerna. Man ska lite verktyg. Och så ska man ju nog vara hantverkare. Jaha. Ja, no. Och målare. Ja, målare. Minna skådde, men jag vet inte hur ska ni få kameran hit då. Så du här, den här tanken är riktigt fri. Du kan köpa den som den är. Den är 1130 liter. Och du kan la in den, rulla in den genom en vanlig dörr. Mm. Och så lägger du foten är lös och man lägger den där ner. Vad är det nu då? Är det stål eller? Nej, det är, men den är färdigisolerad. Mm. Den är färdigisolerad. Och här finns då en liten datamaskin. Och jag då, som känner Ralf Boberg, han är ju bodd här bredvid, så han tog den här från Sverige, men det har ju uppfunnit den i den Erpes. Mm-hmm. Det är som har växthus. Just. Ja. Och den här då slår till när det är 10 grader varmare där upp än vad det är tanken. Det är det. Och så har du en värmepump då till som jag tycker. Ja, värmepumpen är där, men med den här har jag inte att göra med hela. Så har jag ju motstånd här också. Och jag tänkte, you know, jag ska laga en skiltank, men det förstår nog, om ni tittar, så varför är så det här bra, så är därför att det är som en diskus. Mm. Den cirkulerar inte vattnet. Här uppe är så sakrins varmt, så ligger fingren, och här nere, vi ska skåla här på den där metan. Ska se, vi går ända ner nu. Jaha, så där var det 50 grader. Nu är det 40 grader i den här. Kan du tänka? Mm. Och då är det den här 50 grader. Men om du går hit om så bränner du ju fingret. Jo. så jag tror att det kan vara 80-90 grader där nu. Men vi ska nu en bit till då. Får vi se. Vi ska gå 82, 86, 87. Ja. Då förstår ni jo. Vilken värme som kommer in. Och så är då, här är ett system. Så när jag köpt så var den här, alla de här rördelarna och den här var med. Vad är det där borta? Det är cirkulationspumpen, men någon annan? Den här cirkulerar vattnet dit upp på vinden. Och så för ju hyr, du kan ju ta i. Kan jag ta i till rören och bort? Så känn på den där rören och vad vatten som kommer in. Jo, jo. Ja, det där är 90 grader, 80-90 grader. Som kommer från panelen ja. Nu. Mm. Men det här, du har någon extra grejer där bort då? Är det något speciellt? Nej, den här hör till trycket, förstår du. Den här ska vara ungefär, om det var lite för lite, den ska ungefär vara där. Men det går nog, men går det nog det så måste jag pumpa in mer vatten här. Det är lite expansionskäll då? Ja, finns ett, ja, det här är som ett sånt kärl. Jaha. Mm. Så det räcker med så det är litet expansionskäll? Ja, men om du vet, alltså, rören är ju så sakris. Jag kommer inte ihåg hur många liter det går, men det går i mycket, vet du. Mm. Rören är ju 12 millimeter. Mm-hmm. Nå, det här grövre rören som går så lite som kommer ner från vinden, så är ju lite grövre, men jag minns inte, de gick 15 liter. Mm-hmm. Inte 20, kanske 18 liter. Ja. Och här har jag ju skrivit när jag lagar gången på skolan. Jo. Det var någon annan dag, jag är ju född 1996, men det var några dagar före. Jaha, det var inte födelsedag. Jo, det var 2003, var den här igång. Så den heter termomaten här? Ja, det här, ja. Mm. Den här ser du då. Men finns det i Finland och köper? Det finns i Finland idag, och det kanske nu ska fundas då också, men
Men för jag tog ju inte reda på, så jag fick ju billigare, han var lärare på någon sån skola, han, så jag fick ju billigare om jag skulle ju från Finland. Just det. Mm. Du har en ordentlig mur här bakom, har du, eldar du med ved också? Ja, alltså, den här är gammal. Den här är gammal, vi ska gå in och så ni får se vilka hjälpmedel jag har. Och du vet, den här var ju efter krigen då, huset blev färdigt 48. Så du vet, det var så sparsamt med kalk, så det var så dåligt lagat. Så när jag lagade ner till den där tolikiven där, så lagade jag ett rör ända ner till spel. Här är ju den där tolikiven. Och är ju den här som är hjärta i hela det här systemet. Men det är säkert det dyraste av alltihop. Va? Det är väl det dyraste av alltihop. Jo, men jag köpte den här jag då i februari. Och den var ju hälften billigare än vad den kostade. Och den här, fast hur länge jag eldar så får jag aldrig upp 5 kubik. Aldrig! Så jag har kommit så när jag har laddat den färg. Så här nu, men det ska vara lite till. Men såna här. Så här, kanske nå lite mindre och sådär. Ungefär något sånt där. Och så lite sånt här då. Lägger jag det. Lite näver. Och så lägger jag elden. Och så har jag upp. Så det här då en stund, så här. Tills det bränner. Och så smäller jag åter. Och så lägger jag nog ved. Så jag brunner en liten stund. Så jag drar så lite ved. Och så där är ju slut. Ungefär på mitten, så här. Mm-hmm. Och sen då när den har brunnit så lägger jag in 2 sådana där till. Mm-hmm. Någon mer bör du lägga in i. Och det var ett dygn då? Ja. Och då värma den, förstår du, så den håller 2. Den väger, vad sa jag nu? 1340 kilo. Men du hade stadig grund här till byggen på det. Nej, jag skulle berätta om det nu. Så när han kom hit, det är ju bara lima med vattenglas. Mm-hmm. Inte det är någon mur alls, utan det är bara vattenglas det jag lagar. Och så kommer han hit och säger han, Jag lagar inte. Den här som väger på den där, du står för följderna. Så sa jag, klar, jag står för följderna. Så sa han, hur tror du det där ska hålla? Men så då, Paul Ekholm var ju här och myra öppna spisen åt mig. Och då lagar jag här under här, så har jag ett rör. Ej, samma sorts rör som här, som går ända ner till betongen. Och det är inte en millimeter, det har inte spruckit någonting. Inte. Och så när man eldar med det där då, så far jag upp så här, och så far jag ner. Och så svänger jag den där vägen, och så kommer jag ut där. Mm-hmm. Du har inte mätt temperaturerna på rökgaserna här? Nej, vet du, det är så effektivt som man kan inte fatta. All värme kan du styr med den där luftintaget. Mm. Men du sa att du hade i alla fall fixat någonting med korsstenen. Ja, det här är ju lagat efter kriget. Mm. Så jag vågar ju inte elda med den där. Så jag har ett rör som går ända ner till spillet. Men då var det ju att ladda dit, jag hade hjälp. Men då fanns det en liten krok, så då måste jag såga det röret så här och så här. Och då slog jag dit och då tog jag i plåtkanten. Mm. Så nu behöver inte jag vara rädd att jag ser ju allting igenom, att det ska börja brinna. Mm. Det var ett syrafast rör du la in där. Ja, det var ett enkomrör som lagat för det där. Just det. Det där spjället, skjuter du det när du har hela färdigt för dagen? Då? Ja, nu gör man det nog. Mm. Jo. Då är det färdigt, eller så lägger man fast det. Mm. För vissa kaminer så sätter inte in något spjäll heller. Nej, men vet du vad? Jag har en annan sak. Du kan lägga fast det nästa, men jag har bara 10 millis hål i. Och då bör du aldrig vara rädd att det kommer gas in. Det där visar en myrromästare åt mig. Då lagar det 10 millis hål i spjället. Mm-hmm. Så kommer gasen inte in. Fast du skjuter spjället? Ja, det är klart att de brinner, men om de bara glöder. Ja, ja. Så kommer inte in. Mm-hmm.
Och det är fast den där rökgasen ska gå runt här in. Ja, så, man tror ju inte att det går inte. Nej. Men, och det här är det. Och ännu bättre här, du förstår, det är ju tre våningar här. Jo. Det är tre våningar från källaren. Så är det bra drag här. Ja, det drar för bra. Jaha. Och nu har jag ju den där andra värmepumpen så kommer ju här inne. Och då kan jag ju berätta på här viset att det här är nu, ja, vi ska vänta tills han kommer in. Den här är ju het. Och den här då har jag har ju på den, jag har den på 21 grader nu. Och den här är ju så, du kan ju ställa så han gör så här. Mm. Och så gör han, så kan du bara ställa så han blåser dit. Och när den där är varm, då förstår du, så cirkulerar den här luften i hela huset. Mm. Inte behöver jag ha någonting inte. Han börjar inte kyla ner istället. Nu får du måste ändra om det då. Nu får du kan kyla, men det har jag aldrig gjort det här. Nej. Nej, vad ska man behöva? Nej, jag tänkte tvärtom. Då du har eldat varmt med kaminen så börjar han försöka kyla ner det. Nej, han tycker det är för varmt. Han stänger av. Han är automatiserad. Han ska göra något sånt. Men han blåser ändå. Jaha. Han blåser ändå, men han ger ingen värme. Då står temperaturen här. Men då det var för varmt på sommaren, då, han kylar inte då? Jo, men det måste ställa. Jaha. Men inte har jag gjort det någon gång. Ja. Nej, jag gick alltid i källaren. Jaha. Mamma var ju så, hon gick ner, hon var varm på vinden, men hon gick ner på bastugolvet och tvättgolvet var för varmt. Just det. Ja. Hörde om du har inte skaffat sådana energicertifikat på husen nu då? Varför det? För att se vad är motsvarar. Men jag vet ju vad jag betalar. Ja. Jo, men jag tänkte få papper på det. Ja, men folk tror ju inte vad jag säger. Men nej, därför ska du få det certifierat, få papper på. Vi går och dit så ska jag koka en kaffekopp så får ni skåpa det här lite. Ja, du ser nu ungefär vad jag på hela året här nu. Att under 8000, kanske 9000 kilowatt. Mm. Resten vädden är gratis. Du ska ha i princip. Du ska ha en elektrisk paneler och så ska du få allt gratis. Då börjar du få betala restskatt. Jo, men om inte jag ork ber in 4 kubik så orkar jag ber mig själv heller. Ja. Nej.